Kontroll av stereolyssning. Det här är vänster sida. Det här är vänster sida. Det här är höger sida. Det här är höger sida. Det här är mitt fram. Det här är mitt fram. Och så en faskontroll. Min röst ska nu komma från en plats mitt emellan högtalarna. Min röst ska nu komma från en obestämd plats i rummet. Min röst ska nu komma från en plats mitt emellan högtalarna. Min röst ska nu komma från en obestämd plats i rummet. Det här är vänster sida. Det här är vänster sida. Det här är höger sida. Det här är höger sida. Det här är mitt fram. Det här är mitt fram. Och så en faskontroll. Min röst ska nu komma från en plats mitt emellan högtalarna. Min röst ska nu komma från en obestämd plats i rummet. Min röst ska nu komma från en plats mitt emellan högtalarna. Min röst ska nu komma från en obestämd plats i rummet.